Vad är dina tankar för säsongen 2016? Ja, framförallt att ja, vi ska göra oss bra ifrån oss, och vi håller på att spela in ett nytt spelsystem, att det ska fungera då. Framförallt försvarsmässigt då, gör vi det bra så kommer det andra också. Hur har försäsongen gått? Ja, alltså som jag sa så håller vi på och spelar in ett nytt spelsystem, och det har gått lite upp och ner. Och, periodvis så har vi spelat jättebra, men samtidigt så har vi gett bort lite enkla mål också, så att det får vi rätta till då. Är ni redo för seriestart? Ja, det tycker jag. Visst, det har gått väldigt fort den här försäsongen och sådär, men det känns att vi är redo, absolut. Ni har ju förlorat väldigt många spelare från förra året, men samtidigt värvat in många nya. Hur tror du att det kan påverka? Nej, men jag tror att de killarna har ju kommit in jättebra i laget, och vi får ny energi, och det är yngre killar också, så att jag är inte nog orolig för det. Vad är den största utmaningen för er i år? Ja, men alltså att vi ska bli stabila. Vi ska ha en jämn nivå hela säsongen och inte ha allt för stora dippar, utan även om vi nu skulle spela dåligt någon match så ändå kunna vara med och slåss om en vinst då. Vad är den största skillnaden på laget i år mot förra året? Förutom ja, som du sa så har vi ju tappat en hel del spelare, och jag tror att vi har tappat lite i rutin. Det var ju killar som har varit med länge och ja, ändå lite i åldern sådär, så att det är ju rutin ändå, men som sagt var, ungdomlig entusiasm och energi, så kommer det att funka. Vilken taktik vill ni spela i år? Ja, det vill jag väl kanske inte uttala mig om och avslöja någonting för motståndarna så då, men alltså de som kommer att titta på våra matcher kommer väl att se hur vi vill spela, och de som har följt oss också, så det där håller vi nog för oss själva. Kommer det vara publikfriande fotboll? Ja, absolut. Vi har gjort en hel del mål och snygga mål, och som sagt, jag tror att kan vi få till försvarsspelet över hela plan då. Nu tänker inte jag bara på backlinjen så då, men att med press och understöd och sådana grejer då, så absolut kommer vi vara ett sevärt lag. Ja. Och vad är lagets största styrka? Ja, jag vill ju säga det att vi kommer att jobba stenhårt i 90 minuter, och vi är bra tränade både konditionsmässigt och tekniskt sett, så det framförallt vi kommer att orka i 90 och 95 om det behövs. Och slutligen, hur bra koll har ni på resten av serien? Ja, alltså nu är det ju en hel del nykomlingar som man kanske inte har så bra koll på, men övriga lager det har vi koll på, absolut. Bra, då får jag tacka så mycket. Tack så mycket. Hur skulle du som var med tidigare beskriva årets lag? Ja, det är väl ett helt nytt lag kan man säga. Det är väl, jag förlorar många individuellt duktiga spelare, men jag tycker vi har fått in många duktiga spelare också, så att det känns som att det kanske kan bli mer som ett lag i år där alla kämpar och sliter för varandra. Så. Men ja, det är såklart, jag tappar många individuella, så det är svårt att se om hur det kommer att se ut, men jag tycker det har sett bra ut under försäsongen. Så. Vad skulle du säga är er största styrka? Vår största styrka? Ja. Ja, under försäsongen tycker jag väl att alla jobbar för varandra och vi försöker, ja, det är inga själviska som liksom ska göra det själv, utan vi spelar som lag och försöker göra det bra som lag och göra det kompakt för motståndarna. Så det är väl där jag tycker är det vår styrka. Och om du skulle beskriva dig själv som fotbollsspelare? Ja, jag är väl en spelare som försöker gå mycket i djupled. Sen har det blivit lite mer senare år att jag kanske kan komma ner och möta och ta emot boll också. Att jag inte lika snabb som jag förut, så det har fått
andra kvaliteter plockat fram, som till exempel bollmottagning. Och var tror du att ni hamnar i tabellen? Det är en svår fråga, men jag tror att övre halvan tycker jag vi. Det tror jag vi kommer vara. Så att, sen får man väl under säsongen liksom, se hur det går och sätta mål efter det här, kanske. Övre halvan tror jag. Och första matchen nu på fredag. Mm. Vad tror du om det? Ja, det är mot Bosna. Senast vi mötte dem, det blev 8-1 eller något sånt där, vi mötte dem borta. Så att, men det är ett bra lag. Så att det, men jag tror att vi vinner, absolut, det tror jag. Jag tror vi vinner med 3-1. Så. Är det någon spelare i laget som du tror kommer kliva fram ett steg extra i år? Antingen ett nyförvärv eller? Ja, det är väl fler som får kliva fram i år, tror jag. När vi har, det är många duktiga som vi har tappat, så att det är många som får kliva fram. Men, jag är väldigt imponerad av en sån som Viktor Backman, som bara är 14-15 år, som har varit med och tränat. Och han tror jag kan, trots att han är så ung, kan vara med och slåss om en plats. Så att det är väl en spelare som jag är imponerad på. Du får presentera dig själv, nyförvärv i MDF Köping. Ja, Jonathan Schönfeldt ifrån Mängdtorp. Spelat där ett antal säsonger nu. Så bestämde mig i år för att testa på Köping. Det ska bli kul att testa på en ny utmaning. Vad var det som fick dig att bestämma dig för? Det var väl mest att högre division och sånt där, lite högre tempo. Se om man kan utvecklas lite mer. Det var mest det. Och hur skulle du beskriva årets lag? Oj, svårt. Det är ett bra gäng och jag tror vi kan bli riktigt bra faktiskt. När vi väl får ihop det så spelar vi riktigt bra fotboll. Så att... Hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Det är alltid svårt att beskriva sig själv, tycker jag. Men en slitvärd på mitten, rätt så trygg med bollen, gillar att slå sista passningen om det är så. Det är väl det. Och slutligen, var tror du att ni hamnar i tabellen? Oj, det var svårt. Jag har inte så jättestor koll på de andra lagen, men jag hoppas på topp 4 i alla fall. Bra, då får jag tacka så mycket. Tack så mycket.